Ta dem fint, William. Jag hade lite, jag har frågor som jag har fått, för jag sa att vi skulle spela in med dig. Uh-huh. Så var det några som som frågade, vad heter det, om det är många som känner igen dig på stan. Så kom fram till dig på stan. Och jag kan ju då säga att när vi är med varandra, men det är inte så, så händer det ju, alltså så här, det har ju hänt några gånger. Ja, det kanske har. Och du kan ju inte säga, du säger ju aldrig nej heller. Nej, men självklart inte säger jag inte nej. Nej, men nej, men alltså. Vadå, tror jag om, du bara, om du hade haft bråttom. Nej. Om du skulle om du hade haft bråttom till flyget. Ja. Då hade ju du sagt ja ändå. Ja. Så hade du missat. Ja, för då kan man boka om.